Jag känner en bot, hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en bot. Varför kom ni inte och hjälpte mig? Jag var helt själv med 3 hus. Men lol, om han skulle gå till och springa fan 1000 gånger snabbare än oss. Så vet en fan som kommer dit innan du uppfattar nu. Ni får hänga med lite, det är så jag sprang på mig. Hallå, vi kan inte titta på dig hela tiden. Snacka med oss istället. Ja, men jag blinkar på kartan. Skitsamma, det går fan spelarna här faktiskt. Ja, men kom igen nu för fan, sluta whina. Dröm nu oss hela och så pushar vi mitt, okej? Jag har min utredning. Ja, min kuk ut också. Palla detta. Jonas, det är mat nu. Ja, visst, jag kommer. Jag ska bara spela klart matchen. Det är det enda ni gör på dagarna. Ni sitter där där ventrilo och spelar Dota. Let's do this! Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker, men motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on! Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker, men motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker, men motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Som alltid vaktar